Matte 2, uppgift 14, 21. Och då har vi bananer och fralle där. Och då måste vi kalla de här bananerna och frallerna för någonting för att vi ska sätta upp ett ekvationssystem. Och jag säger att x är bananer och y är frallor. Och då får vi det här ekvationssystemet, första bilden där som du har i din lärobok. Då har du fyra bananer, alltså 4x plus en fralla, det vill säga 1y. Och det ska vara lika med 38. Och i nästa bild där, då har du ju tre bananer, det vill säga 3x plus två frallor, det vill säga 2y. Och det ska vara lika med 46 kronor. Och nu ska vi bestämma priset på en banan och då måste vi ju använda det här ekvationssystemet och räkna ut vad just x är för något. Och då använder vi den här metoden, substitutionsmetoden som vi har jobbat med nu. Och lösa ut någonting, för här måste vi på något sätt få antingen y är lika med eller x är lika med. Jag tycker den här ser mycket smidigare, den ser smidigast ut, det vill säga här kan jag lätt veta vad y är genom att ta minus 4x på den sidan, på vänster sida om likhetstecknet, och då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Och då får jag att y är helt självt. Jag löste ut y alltså, så y är lika med 38 minus 41. Det här sätter vi in i den här ekvationen. Istället för y sätter vi in 38 minus 4x. Y har vi ju där, så det här blir ju 2 gånger 38 minus 4x. 3x plus 2 gånger den där 38 minus 4x parentes är lika med 46, för så stod det ju. Nu multiplicerar vi in tvåan på båda ställena här. Då får vi 3x plus 76, för 2 gånger 38 är 76. Minus står det 2 gånger 4 som är 8x, och det ska vara lika med 48. 3x minus 8x, det blir ju minus 5x. 76 minus 5x är lika med 46. Vi vill ju ha positiva x här, så jag tar plus 5x för att få bort dem där. För då får jag plus 5x på höger sida om likhetstecknet istället. Då har jag 76 är lika med 46 minus, eller plus 5x. Rensa bort det som inte har med x att göra på höger sida. Då tar jag minus 46 för att få 0 där. Och då måste jag ta minus 46 på vänster sida om likhetstecknet med. Så 30 är lika med 5x nu. Och femman vill jag få bort. Jag vill veta vad 1x är. Och då dividerar jag med 5. Och då måste jag göra likadant på vänster sida. Så 30 delat på 5. Och det är ju 6. Så x är lika med 6. Det vill säga en banan kostar 6 kronor. Och i C-uppgiften så ska du bestämma vad en ostmacka för alla han kostar. Och vi vet ju att en banan kostar 6 kronor. Då sätter vi in detta i den här fina som vi har löst ut här. Y har vi ju löst ut en gång redan, så då använder vi det. För y är ju fralle, har jag kallat det. Och då byter vi ut x-et, dx-et, mot en sexa. För 6 kronor kostar en banan. Så y är lika med 38 minus 4 gånger 6, eftersom vi bytte ut x-et. Och här gäller det att ha koll på dina räkneregler. Multiplikation går före, så därför måste vi börja med den där. Så 38 minus 24, för 4 gånger 6 är 24. Och då får vi det till 14 kronor. Så för alla kostar 14 spänn. Okej, nu skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock och sen gör du om den om en stund.